Kriminalkommissarie Kronborg, Strömstad. Jag vill tala med rikspolischefen omedelbart. Ja, det är bråttom. Nej, Bosse. Är det verkligen du? Julla. Nej. Hej. Är du kvar där? Jag tror inte att jag pratat med dig på en... ja, 3 år. Förresten så är det inte alls bra för hans blodtryck att prata med dig. Lägg av nu. Jag har bråttom, förstår du. Kan du hjälpa mig med honom? Han sitter i sammanträde den närmaste timmen. Ja, jag vet. Jag ska försöka få tag i honom. Kriminalkommissarie Kronborg i Strömstad söker dig. Är han här? I telefon. Ja du Kronborg, det låter bra det här. Ja. Men jag skickar omedelbart ner en expertgrupp på 3 personer. Ja, om den här affären tenderar att bli långvarig så kommer jag nog själv efter. Så vinnlägger er om ett gott förhållande till massmedia. Har ni inte haft någon kontakt med Rona alls? Både jag och nej. De kommer helt enkelt inte att kunna få kontakt. Jag har kopplat in en bandspelare som uppmanar dem att ge upp. Hör på nu Kronborg. Det här är ett tjänstärende, ett polisiärt ärende. Och jag vidgår att det ska skötas på ett vedertaget sätt. Hör du det? Jag ger nu order om att genast! Hallå? Dessa förvandlade telefonväxlar som alltid ska krångla. Jag vill omedelbart tala med Jörgensson! Jörgensson! Eva, det kommer snart ett telefonsamtal från Stockholm från Rikspolisstyrelsen. Man kommer att fråga efter... mig, Gryt eller Jörgensson. Vi träffas inte, vi är ute på uppdrag, det är klart.